Är du redo? Då kör vi eftermiddagspasset. Vår civilisation vilar på ett antagande om separation mellan människa och natur. Där naturens resurser finns till för människors syften. Detta säger vår nästa talare som du snart kommer att få höra mer från. Är det möjligt att påverka det narrativet och påverka våra föreställningar om balans och rättigheter? För vad är det som säger att en ormbunke eller gran inte ska ha samma rättigheter som en malmöit eller en gotlänning? Frågan är hur detta ska omvandlas i praktiken och vilka juridiska skydd som kan komma att träda i kraft för att skapa en hållbar värld för morgondagen. Om detta kommer vår nästa talare att prata om. Det är Pella Thiel. Hon är ordförande i End Ecocide Sverige och sitter också med som expert i FN:s råd Harmony with Nature. Och nu är hon med oss digitalt. Varmt välkommen, Pella. Tack så mycket. Fantastiskt att få vara här. Och jag tänkte börja med att ta med er till Toledo, en stad i nordöstra USA. Jag pratade med dem igår och deras arbete är så oerhört inspirerande. Så jag tänkte börja där. Det var nämligen så att invånarna i Toledo vaknade en augusti morgon år 2014 till varningar om att dricka vattnet i kranen eller ens diska och duscha i det. Deras vatten kommer från Lake Erie, en av de stora sjöarna i nordöstra USA, världens 11:e största sjö faktiskt. Och den hade drabbats av en algblomning så giftig att människors mest grundläggande behov, behovet av vatten, var hotat. 400 000 människor stod utan vatten i flera dagar. Och de här problemen var inte nya, utan Lake Erie var känd för att vara en väldigt smutsig sjö. Så smutsig att den faktiskt brann under 60-talet vid flera tillfällen, något som gav upphov till en av USA:s första miljölagar, Clean Water Act, som lindrade utsläppen, men de grundläggande problemen med bristande kretslopp var kvar. När de inte längre kunde dricka vattnet så fick en grupp människor nog av att de lagar som skulle skydda deras mest grundläggande behov inte gjorde det. Och de började arbeta på ett nytt sätt genom att skapa en rättighetsförklaring för Lake Erie som respekterade rätten till liv och hälsa för de människor som är beroende av sjön, men också sjöns egen rätt till liv och hälsa. Och trots en motkampanj från ingen mindre än oljebolaget BP så antogs Lake Erie Bill of Rights med stor majoritet i en folkomröstning i februari 2019. Och sjön blev USA:s första ekosystem med rättigheter som juridiskt subjekt. Och det är ett exempel på det som jag vill prata om idag på mina minuter här, som utgår egentligen från samma analys som många av de institutioner som har i uppdrag att värna om biologisk mångfald, som vi har hört om idag, IPBES och konventionen för biologisk mångfald, som talar allt högre nu om behovet av en samhällstransformation. På det sättet är den ekologiska krisen en existentiell kris. Och det var roligt att höra att miljöministern också benämner den så. Den handlar om vilka vi är och hur världen ser ut egentligen. Transformationer kräver att vi undersöker de antaganden vi har om världen. Det paradigm som vi lever i. Och i det västerländska samhället så har vi ett grundläggande antagande om människan som separat från naturen och som har rätt att dominera och kontrollera annat liv. Och naturen uppfattas då som en resurs, en ägodel, ett objekt. En sjö till exempel har ett värde i den utsträckning som den har ett värde för oss människor. Och för att transformera samhället i riktning mot ett partnerskap med naturen istället för exploatering så behöver vi titta på den här idén och byta ut den.
Och nu växer en rörelse som gör just det, som gör ett helt annat antagande, nämligen att naturen också har rätt att existera och må bra. Naturen har rättigheter som kan upprätthållas i samhällets regelverk, i lagstiftning. Och lagar har en transformativ kraft. De kan ses som samhällets DNA. Det är genom dem som vi gör gemensamma överenskommelser om vad som är rätt och vad som är fel, vad som är viktigt och vad som är mindre viktigt. Rörelsen för naturens rättigheter, den får sin information och inspiration från världens urfolk som har en helt annan syn på världen och människan som delar av en levande helhet. Ett av de tidigaste besluten för naturens rättigheter kommer från Ecuador som i sin nya konstitution från 2008 införde bland annat artikel 71 som säger att naturen eller Pachamama, moder kosmos, där liv reproduceras och existerar, har rätt att existera, fortleva, underhålla och förnya sina vitala cykler, strukturer, funktioner och evolutionära processer. Det här är en paradigmskiftande idé, men den är samtidigt väldigt konkret. Juridiska institutioner som domstolar och lagar har egentligen inga principiella problem med att berg, sjöar, floder och skogar har rättigheter. Helt fiktiva konstruktioner som företag har ju det. Och är det då samma rättigheter för en ormbunke och en malmöit? Där skulle jag säga nej, det är det inte. Utan rättigheterna är artspecifika eller fenomenspecifika utifrån de behov och intressen som föreligger. När jag började arbeta med den här frågan för så där 8 år sedan, då verkade den helt omöjlig för många av dem som jag då pratade med. Och det här är inte längre fallet, utan det går inte att vifta bort den här frågan som helt utopisk eller märklig. Det finns Lake Erie är ett lokalt exempel, men det kommer många fall hela tiden nu på alla nivåer, lokala, nationella och internationella. Och jag tänkte bara ge några korta nedslag. 2017 till exempel röstade parlamentet i Nya Zeeland, ett annat land med starka urfolk, precis som Ecuador, för att floden Whanganui skulle bli ett juridiskt subjekt. 2018 stämde en grupp unga i Colombia staten för att den inte tog tillräcklig hänsyn till deras rättigheter till en framtid på grund av klimatförändringarna. Och då utsåg Colombias högsta domstol Amazonas, Colombias del av Amazonas, till ett juridiskt subjekt. 2019 utsåg högsta domstolen i Bangladesh alla landets floder till juridiska subjekt. Och förra året 2020 så var jag med och drev ett initiativ inom ramverket i konventionen för biologisk mångfald som nu i sitt utkast har meningen consider and recognize where appropriate the rights of nature, vilket gör konventionen för biologisk mångfald till det första internationella ramverket som erkänner naturens rättigheter. Det här är bara några exempel, det finns många många fler. Och det är ju så att om vi bor vid en sjö och dricker dess vatten så är vi ju också rent fysiskt en del av sjön. Det är samma molekyler i oss som i sjön. Det som skadar sjön skadar också människor. Detta är inte intellektuellt svårt att förstå, sa en företrädare för Lake Erie till en domstol, för att den här Lake Erie Bill of Rights blev förstås föremål för en rättsprocess och är det fortfarande. Det är inte intellektuellt svårt att förstå, men våra ekonomiska och juridiska system saknar den förståelsen. Och egentligen i den här omställningen så är lagstiftningen sekundär. Det här handlar om en annan berättelse om vilka vi är. Så lagarna är inte mål i sig, utan de är verktyg för ett samhälle i harmoni med naturen. Och det är möjligt att skapa ett sådant samhälle. Om Umeälven till exempel hade rättigheter, ja, då skulle Rolands åtgärdslista vara liksom första steget för att erkänna dem. Vi har kunskap och metoder för att leva i harmoni med naturen, men vi gör inte det för att vi tillåter fortfarande metoder som utgår från naturen,
som en resurs. Och avslutningsvis så tänkte jag säga att nu planerar ju regeringen, som miljöministern sa, för FN-konferensen Stockholm plus 50, och där ambitionen är att förändra vårt förhållande till naturen. Och då tror jag att naturens rättigheter behöver vara ett centralt tema där. Tack. Stort tack Pella Thiel för den dragningen, och helt utan PowerPoint också. Ja. Men det är ju fantastiskt. Det blir extra kraftfullt också, mycket av det. Så det var alltså en sjö som var så smutsig att den började brinna. Ja. På vilket sätt då? Alltså hur går det till? Jag vet inte. Det var väl föroreningar på ytan som började brinna, skulle jag tro. Mm. Ja. Jag är ju småbarnspappa med tre småbarn hemma. Ibland så kan det vara så stökigt så att man skulle vilja tutta på allting, men det är en helt annan sak. Temat för en, jag ska säga till dig som tittar att det går bra att ställa dina frågor till Pella Thiel om du vill göra det. En fråga som jag har till dig, Pella, det är ju för att återkoppla till vad föregående talare har sagt under dagen, så är det ju många som har pekat på de på sina håll ganska stora utmaningarna som finns för vår natur och vårt klimat. Men de har också försökt, i vissa fall med ljus och lykta, försökt att hitta ljuspunkter också. Om vi skulle försöka titta med det stetoskopet, vilka ljuspunkter kan du se? Alltså hela den här utvecklingen med naturens rättigheter är en enda stor ljuspunkt för mig. När jag började jobba med det här, som sagt, då tänkte jag att det här är jätteviktigt. Det går inte att låta bli det, men jag kan jobba med det hela mitt liv. Jag kommer aldrig se att det har någon betydelse. Och så har det ju verkligen inte varit, utan det går otroligt fort, den här rörelsen nu. Och där ljuspunkterna inte minst är, så när man ser domsluten som behandlar de här fallen, så är de som lektioner i en förståelse av människan som en del av en levande helhet. Det är liksom nästan en ur en lärobok i ekologi. Så att det är en helt fantastisk berättelse som berättas här. Du var ju inne på det här med narrativet. Tror du att man kommer kunna ändra på det? Ja, det händer. Det är det som händer. Vi gör det nu. Det är klart vi kommer kunna göra, men det är inte enkelt och det kommer att ta tid. Men som sagt, jag är helt förundrad över hur fort det går ändå. Mm. Mark, vi har också en fråga från publiken. Ja, det kommer ju en liten fråga. Och en kanske lite svår fråga är ju att som människor så har vi ju fri vilja. Hur tolkar vi naturens vilja om vi ger naturen rättigheter? Och vem är det som förtalan, hur vet vi vad floden vill vara egentligen? Ja, tack. Vilken bra fråga. Och det där är ju en helt central fråga i om representativitet. Alltså, vem får då tala för naturen? Och jag skulle säga så här att ja, vi kan aldrig helt veta vad en sjö vill eller vad en flod vill. Men vi kan veta det i ganska stor utsträckning. Och det är ju vad den här dagen också handlar om. Alltså det är det som när Roland pratar utifrån Umeälven, så är ju det från en analys av vad behöver det systemet för att må bra. Alltså vi kan faktiskt ganska mycket om de sakerna. Och det är ni som sitter och lyssnar på den här konferensen har en fantastisk kunskap som inte implementeras därför att vi har ett samhälle som prioriterar andra saker, och det är det som den här frågan handlar om. Sen är ju det här lite en experimentverkstad just när det gäller vem får tala och så. Det finns lite olika lösningar på det, men det här är ju samtidigt en väldigt ny utveckling, så att det kommer växa fram. Det kommer finnas olika modeller för det, tror jag. Stort tack, Pella. Har vi någon mer fråga från publiken? Ja, en förståelsefråga. Vad är ekocid? Berätta lite mer. Ja. Åh, vad härligt. Den frågan har jag ju inte berört, men den organisationen som jag är ordförande för, den jobbar med ekocid, som är alltså storskalig miljöförstöring som ett internationellt brott. Som kan åtalas då vid internationella brottmålsdomstolen, precis som brott mot mänskligheten och folkmord, som är genocid då, om man ska förengelska det lite.
Som är också en fråga som rör sig oerhört fort i världen idag. Det är ju inte ett brott att förstöra ekosystem, men det borde vara det. Vi behöver bara en lag, och det är den vi arbetar för. Mm. Intressant. Mark, har vi några fler frågor? Ja, det kan vi väl se som en följdfråga. Mm. Du säger att vi arbetar för en lag, eller ni arbetar för en lag. Vad händer i Sverige just nu på det här området? Oj, vad händer? ska vi se. Vi försöker knacka på hos regeringen för att den frågan om ekocid som internationellt brott ska också vara en del av Stockholm plus 50. Vi arbetar för att samla svensk näringsliv bakom den idén, och vi arbetar också med trosamfund för att vi ska vara flera som har starka röster som säger så här, att vi kan inte längre, det kan inte vara tillåtet i en global ekonomi, så måste vi ha också globala regler med påföljd. Och här är ett förslag som skulle kunna implementeras väldigt fort. Och bara under förra året så är det 6 stater som har visat stort intresse för detta, bland annat Finland. Så vi jobbar på för att nätverka kring det, och alla som har frågor och undringar om det här är jättevälkomna att kontakta mig med dem. Det låter ju toppen. Vi har utrymme för en fråga till om det finns från publiken. Oh ja, Mark. Det finns. Och det här är en personlig fråga. Om du skulle få välja själv, om vi skulle börja med att ge en viss del av den svenska naturen rättigheter, var skulle vi börja? Ja, jag har nog 2. En är faktiskt Luleälven, skulle jag vilja titta på som juridiskt subjekt. Och en annan är sjön Vättern, som ju också är vattentäkt för flera hundratusen människor och där som hotas av flera olika exploateringar, bland annat av att militären skjuter systematiskt i Vättern. Och det blir väldigt symboliskt då om den skulle vara en juridisk person. Och vi har faktiskt Vättern som ett fall i det som är en europeisk tribunal för naturens rättigheter. Så den 27 mars så kommer Vättern att utredas utifrån att, ja, men om det fanns en deklaration om moderjords rättigheter som det finns ett utkast på, precis som det finns en deklaration om de mänskliga rättigheterna, hur skulle vi då se på kränkningarna mot Vättern? Så det kan man också gärna titta närmare på, till exempel på naturensrättigheter.se. Vad är det de skjuter i Vättern? De övningsskjuter. Där olika typer av ammunition och så. De har det som en övningsplats. Jag förstår. Klockan är 14.27 i min kalender i alla fall. Vi har faktiskt utrymme för en fråga till. Ja, och du nämnde när det gäller Vättern, så nämnde du ju också att det är en dricksvattentäkt. Då är man ju inne på ekosystemtjänster och kanske lite det antropocentriska perspektivet igen. Mm. Så hur ser naturens rättigheter på just ekosystemtjänster och det antropocentriska? Ja, tack. Vilken fantastisk fråga. Ungefär på samma sätt som IPES, skulle jag säga. Alltså att begreppet ekosystemtjänster utgår ju just från det antropocentriska, det västerländska synsättet att ekosystemen är en resursleverantör till människan, och där IPBES ju har fattat ett policybeslut om att inte använda det begreppet utan istället talar om naturens bidrag till människor. Så att det och ekosystemtjänstbegreppet är också väldigt kritiserat från urfolk just på grund av att vi kan inte se den separationen liksom. Och där skulle jag vilja avsluta, om jag får, med min lilla önskedröm här, som handlar om att naturens rättigheter handlar absolut inte om att fortsätta ställa människa mot natur, utan det handlar om att se att vi är en del av de levande systemen. Vi behöver dem. Och där är ju, jag vet inte om det här syns det, Max? Declaration of Human Rights. Universal Declaration of Human Rights, ja. Mm. Kanske den viktigaste internationella överenskommelsen som existerar. För att vi ska kunna upprätthålla de mänskliga rättigheterna, så tror jag att vi behöver ha en sån här.
för att vi ska nå de globala miljömålen. Så därför har jag satt här 2030, det är min önskedröm, att vi ska ha en deklaration om naturens rättigheter år 2030. Det vore inte riktigt. Den här konferensen har ju pågått sedan 1992. Då har vi anledning att prolongera detta så att vi får träffas igen då. 2030 får vi se hur lång tid det har gått. Stort tack Pelatil för att du ville vara med oss idag. Tack så mycket. Tack för allt fint jobb ni gör allihopa. Underbart. Tack.